Hej på er vänner, Fredrik här med en ny video. Vad ska den här videon handla om då? Jo, jag hade tänkt att jag skulle dela med mig utav vad jag gör 1 till 2 gånger om året när det handlar om vårt kylskåp. Bakom här så ser ni ett galler. Jag tänker ta bort det gallret och visa och göra rent det jag gör. Samt senare i videon så kommer jag att lägga in en videosnutt ifrån Hultmans Kyla som är experter på just vårat kylskåp som är ett absorptionskylskåp i våra husbilar och husvagnar. Och det skiljer sig lite, principen hur den fungerar skiljer sig lite mot det här vanliga kompressorkylskåpet som vi är vana vid. Så är ni intresserade, häng med så ska jag visa. Så där vänner, då börjar vi. Vi tar bort det här gallret som jag kommer att visa här. Och så går vi in bakom gallret, tittar vad det är för grejer där inne. Och gör rent och så vidare. Så ska jag också lämna ett tips på vad vi kan göra för att säkra så att inte insekter och sånt kommer in. Där vi har en öppen låga då. Så att vi vänder på kameran här så ska jag visa. Där har vi gallret och där bakom finns brännaren, den öppna lågan då, till gasolen och så vidare. På vissa, eller ganska vanligt faktiskt, att vi har 2 galler på våra husbilar. På våran husbil så ser ni ju ett galler där. Och så har vi utblåset på taket som ni ser där uppe. Men många husbilar har 2 galler. Ett nere och ett uppe på den här sidan då. Men på vår husbil så har vi ett galler och typ som en skorsten då. Så att principen är in med luft där, ut med luft där. Så vi får en ventilation bakom kylskåpet här. Vi tar bort gallret. Och gallret brukar enbart sitta med en skruv där. Det brukar kunna kanske vara 2 skruvar. Men på våran här så har vi en skruv. Så det tar jag bort. Ja, så där ser det ut. Gallret är borta. Och tittar vi lite närmare här så har vi gasol in på den här sidan som ni ser. Lite uppåt här så har vi lite tändmoduler och grejer. Och längst inne där så har vi brännaren. Det är alltså en öppen låga som brinner. Som ni kan se på den här bilden. Den är en blå låga där inne. Och det vi kan göra nu, det är ju att torka rent här. Torka rent. Och vi kan använda oss av luft på burk, finns det något som heter, som man kan använda sig av och bara blåsa. Om man nu inte har tillgång till en kompressor så går det att köpa på vissa affärer luft på burk. Och blåsa rent här så att damm och sånt går bort. För det är ju så, renlighet gör att det fungerar i längden. Och många som första gången tar bort det här gallret kommer säkert bli häpna över vad skitigt kan vara. Och när vi har, som ni ser, en öppen låga där och skulle vi ha mycket damm och eventuellt insekter, fjärilar som har flugit in på grund av att de söker värme, så kan det finnas en risk till att det kan börja brinna, och damm brinner väldigt bra. Så det är ett stort tips. Gör rent här, blås rent, torka rent och så vidare. Samt så kan ni längst in där brännaren sitter, blåsa rent så att sotflagor och sånt går bort. För det är ju så att vi kanske har fått in smutsig gasol. Och smutsig gasol gör ju att det blir sotavlagringar när vi förbränner den. Och ett tips vi kan göra när vi kopplar på en ny gasoltub, det är ju att släppa ut lite gasol. Att öppna kranen på gasoltuben innan vi kopplar på husbilen då.
Det gör ju att det smutsen som finns i gasoltuben pyser ut innan vi kopplar på den. Så det är ett litet tips. Pys ut lite gasol innan vi kopplar på husbilen på tuben då. Och jag skulle nog vilja säga det att det låter ganska högt, så ta det lite varsamt när ni öppnar tuben. Men det är ett tips som sagt var. Och som ni ser här på gräset så har vi gallret här då. Och det är ju så att här kommer insekter in utan problem. Fjärilar och så vidare. Och det jag skulle vilja göra som ett tips, det är att på baksidan här sätter vi på ett insektsnät. Och jag kommer att visa, jag använder mig av dubbelhäftande tejp och sätter till det bara. Och det här är ett insektsnät som man kan köpa på byggvaruhus och så vidare. Så jag tänkte börja med det. Gör rent det här gallret och sätta på insektsnät. Så jag börjar med det nu. Ja, insektsnätet på plats. Som ni eventuellt ser så har jag satt en dubbelhäftande tejp här. Och sen tryckt på insektsnätet och sen skurit eller klippt då runt. Här dubbelhäftande tejp, här dubbelhäftande tejp och sen på med insektsnätet. Nu har vi i alla fall förhindrat och minimerat i alla fall risken att insekter och fjärilar kommer in där det faktiskt brinner en öppen låga till kylskåpet. Så det är ett litet tips ifrån mig. Och så gjorde jag faktiskt så. Jag såg att det var lite trasigt här. Så jag satte på en tejpbit där med. Ja. Mer än så tänkte jag inte visa. Utan gör rent. Det är den största saken till att saker och ting ska fungera. Gör rent. Blås rent med kompressor eller luft på burk. Här inne som ni ser på bilden också så har vi en öppen låga. Stäng av kylskåpet så att det är avstängt också när ni gör rent här nu. För det är varmt annars här. Och längst här inne kan vi med fördel blåsa rent också så att sot och sånt avlägsnar sig. Så är det med det. Nu sätter jag dit det här gallret då. Det blir nästa. Nu känns det bra för min del i alla fall. Nu vet jag att bakom gallret där en öppen låga finns är det rent, snyggt, städat. Samt så har vi satt dit ett insektsnät bakom gallret här. Nu känns det bra att veta om det. Så det är ett tips till er där ute. Gå in där och gör rent bakom gallret. Titta, blås rent. Stäng av kylen innan så att den inte är på. Och sätt ett insektsnät. För att det är ju precis som den här bilden visar då. En öppen låga där inne när den går på gasoldrift, kylskåpet. Ja, nu till en trevlig sak. Hultmans Kyla kommer att presentera principen hur ett absorptionskylskåp fungerar. Och under några livesändningar jag har haft så har vi haft en diskussion angående just kylskåp som har strulat och så vidare. Och det är ju den saken att en rekommendation är att vi inte ska stå mer än 3-5 graders lutning. För annars kan kylen inte fungera tillfredsställande då. I den här videon så kommer Hultmans Kyla som experter och proffs på absorptionskylskåp visa er principen och varför. Visa också varför det är viktigt att den inte är för mycket lutning på. Att husbilen eller husvagnen står för mycket lutning. Så att vi syns efter den här filmsnutten. Mycket nöje. Se det här från Hultmans Kyla. Ja, vatten och ammoniak och vätgas i systemet. Ungefär i den här nivån är det i den här behållaren.
Och så rinner det runt och så står det ungefär den här höjden inne i själva kokaren. Ja. Där inne sitter det både 12 volt och 220 elpatron. Ja. Sitter även en brännare här nere och eldar så att det blir varmt och kokar. Ja. Och då kokar du destillationsapparat. Ammoniaken skiljer sig från vattnet. Ammoniaken sticker upp hit upp och vattnet det är en perkulator så det bubblar över och det blir nästan rent vatten där. Ja. Så kondenserar ammoniaken ner, blir flytande, rinner ner här in i där och så rinner det upp ungefär hit in i frysen. Ja. Och då rinner det ut i ett stort större rör och där i det röret finns det vätgas och då vill ammoniaken koka. Gör så, knycker värme där och så och så och så. Och sen rinner det ner i kylet, fortsätter och så kommer det ut här som ammoniakgas. Ja. Här. Lite skyntar och annat sådär spännande. Den eventuella ammoniak och vätska som inte har gått åt där inne tar snabbvägen där. Ner dit. Den andra rinner in här och är då gas här inne. Det är ammoniakgas då. Och det här röret som kommer här, det lilla tunna, kommer ända där nerifrån. Det är det vattnet som kokar över här när ammoniaken sticker. Så rinner det i ett rör här upp här och så rinner det in där och då är det nästan rent vatten där. Och då hoppar ammoniakgasen över in i vattnet. Krävs ganska lång sträcka för att det ska ske och sen så rinner det in här igen och så snurrar det på så. Varför måste skåpet vara 2-3%? Det har med, det sitter här i och även lutningen på de här rören här. Ja. För lutar du det för mycket så här så blir det plant eller uppförsbacke och då stannar det. Ja. Och lika så har det med perkulatorn här att när det rinner över här och rinner in här. Ja. Så lutar det för mycket så blir det, då drunknar den där eller så det. Skiljer sig Och det- de här skåpen från de gamla skåpen? Egentligen inte. Nej. De riktigt gamla hade ett urrör någonstans i det här systemet. Men är det samma lutningsprincip på dem? Ja, det beror ju lite på hur utdraget det här är och lite hur känsligt avståndet däremellan och sånt då. Men 3 grader säger man, de är individer. Ja. Men ungefär 3 graders lutning. Blir det för varmt på baksidan då hinner det inte svalna av tillräckligt här. Så då är det som rinner in där alldeles för varmt. Och i och med att du har en fixad effekt på kokningen här så blir det för varmt och då följer det med vatten upp och då funkar inte processen heller. Och när Så man det, sotar, är det den inspektionsluften? ja, det är den, kan du titta där. Ja. Och sen så har du brännaren där. Ja. Oftast så är de rostiga och sketiga och likadant munstycket som sitter där har ärgat igen. Ja. Och det är så jävla litet och i och med att det är så noga med effekten. Ja. Tappar du ungefär 10% på effekten då slutar kylskåpet att gå för då sjuder det bara här. Och då kokar det och så får du inte fram någon ammoniak. Och kör du för mycket effekt så får du med massa vatten så det är inte heller bra utan det är rätt effekt och så är det klart. Ja. Hur ofta bör man sota? Lite beroende på hur ofta man kör med husbilar och sånt och det är så. Men ungefär var 10:e år säger jag, då är det dags att byta brännare och munstycke. Och samma sak är det med elpatronerna och det då. Om du får De går så. dålig effekt på 220 och 12 volt, vad beror det mest på? Dålig effekt, det är svårt att säga. Det är ofta så är det digitalt 1 eller 0. Går den sönder så funkar det, då händer det ju ingenting. Nej. Men de tappar inte effekt. Går det dåligt på 220 så är det oftast när man har dålig spänning och då får du inte rätt effekt eller så då. Lite långsökt här uppe i Sverige men dålig effekt. Det kan vara oftast beror det på värme på baksidan och har ingenting med effektvalet att göra. Sådär. Vad tyckte ni om videon? Jag tyckte den var toppen. För att jag fick svar på de här frågorna som vi har haft mycket diskussion på livesändningar på onsdagar angående kylskåpets funktion och varför det är så känsligt och så vidare. Nu fick vi en genomgång ifrån experter. Hultmans Kyla. De har en hemsida också som ni ser här. Ring gärna, boka tid om ni har problem med kylskåp. De arbetar också med AC och så vidare och befinner sig i Falköping. Helt suveräna. Ja, mina vänner, det var faktiskt allt ifrån oss den här gången. Prenumerera jättegärna på vår kanal. Ni kan även bli medlem på vår kanal. Kommentera, det är superkul tycker vi.
där vi har en dialog och jag svarar så fort jag bara kan. Och det är inte jag kan, det brukar jag ta reda på så att ni får svar. Som sagt var, ta hand om varandra, kör snyggt där ute. Tills nästa gång, ha det gott, hej på er!